Omkring 130 elever berörs när högstadiet på Rosengårdsskolan läggs ned. Beslutet tas den 2 maj. En tuff arbetsmiljö och elever som går ut utan godkända betyg ligger bakom. Vi har fått några anmälningar under höstterminen, både anonyma och icke-anonyma, som handlar om att man upplever arbetsmiljön som väldigt tuff, för att det kan vara kränkningar mellan elever och elever, mellan elever och lärare. Enligt rektorn kommer eleverna att få börja på nya skolor i Malmö och det finns kapacitet och utrymmen att ta emot alla. Men stämningen bland eleverna är orolig. Ja, för jag älskar att gå i Rosengårdsskolan, så jag vill inte att det ska stängas av. Och vad tänker du? Jag vet inte, alltså, jag tror det är nog bättre att den stängs, men alltså, såklart jag vill gå i den här skolan för att jag trivs mest här. Så. Varför tror du att det skulle vara bättre att den stängs? För att det är inte så bra, alltså, arbetsmiljön och sånt, alltså, det är inte lika bra som på andra skolor. Rosengårdsskolans specialsatsning på fotboll ska leva vidare, hoppas skolans rektor. Vi startar en fotbollsakademi i samarbete med MFF i fjol. Så vi har haft de här snart ett år. Och MFF håller på att bygga upp ett nytt samarbete med en skola, Linnéskolan. Vad händer med de lärare som är anställda? De har en anställningsgaranti i Malmö stad. Hela Malmö stad är behov av kompetenta lärare, så att nu ska man matcha personalens utbildning och kompetens mot behovet i Malmö stad. Och där finns behov, så alla kommer att vara garanterade ett jobb.